Vi är i Brantevik, 5 kilometer söder om Simrishamn. Bo och jag träffade varandra på tandläkarhögskolan och jobbat ihop sedan mitten av 80-talet. Här i Brantevik har vi varit i 18 år och vi jobbar mycket med implantat i Brantevik. Vi har hållit på med det i många år, därför är vi erfarna och gör gärna stora bettkonstruktioner. Det speciella med kliniken i Brantevik är att vi kan ge ett gott omhändertagande då vi har en stor erfarenhet av att göra implantat. Vi har en lugn, rofylld miljö och ser fram emot att möta dig som patient. Vi tror att vår erfarenhet lyser igenom med att vi är säkra på behandlingen och att du därmed känner dig trygg när du kommer till oss. Över 20 års erfarenhet gör att vi snabbt kommer till ett bra beslut för dig när det gäller din implantatvård. Vi vet vad du får för en rekonstruktion. Vi vet hur det kommer att bli till slut. Invisalign är ett alternativ till den fasta tandställningen med räls. Invisalign är en osynlig tandreglering av ganska stora bettfel. Och du behöver inte ha den i hela tiden. Den är avtagbar. Det innebär att har du ett socialt arbete eller på annat sätt så kan du ta av tandställningen och du är inte fast i den. Behandlingen sträcker sig från mellan ett halvt år upp till 1,5 år.